Välkomna till geovloggen. Idag ska vi ta och vandra lite. Där kommer vi logga ett antal cacher som ligger längs med den vackra stigen. Och vi kommer också gå runt sjön Skvättsjön. En väldigt vacker sjö med väldigt många platser att bada ifrån. Och sen har den flera stycken grillplatser. Bland annat den här jag sitter vid. Så häng med nu ut i Kolmårdsskogen. Här var det ju väldigt fint alltså. Skulle man slå sig ner och grilla lite korv och bada lite, men nu ska vi vandra. Vi har 27 meter kvar till nästa cache. En traditionell mikro svårighet 1,5-2. Börjar närma mig. - 0,5 meter från mig. Ja. Då är frågan. Ska se när den hittades senast. Den hittades bara för några dagar sedan. Okej, men då borde den ju finnas här. 2 meter. Kan det vara liksom under spången? Tycker det är lite vanskligt att lägga den här under med tanke på att det är mycket vatten här. Vad var vi här? Jaha. Ska han sitta något? Så där, då var den återställd. Vi går vidare in i skogen här. Nu har vi nog kommit fram till den brandaste delen av den här leden. Man går upp i en liten bergskreva. Och sen kommer man upp på toppen av ett litet berg. För att inte helt tappa leden kan man följa de här orangea markeringarna. Även här som i så många andra skogar i Östergötland så har de kapat ner träden. Det blir lite öppet och ser lite dystert ut, men man gör det av flera olika anledningar. Han börjar bli lite trött nu. Det har väl gått en bra stund nu. Och det är långt kvar till den sista cachen på den här slingan. Längs med den här leden finns det en 20-30 stycken cacher ungefär. Och vi kommer att ta ungefär hälften av dem. De andra har jag redan tagit vid ett tidigare tillfälle. Och då tog jag dem från andra hållet. Håll koll på den här, då vet man att man är på rätt väg. Eller rättare sagt rätt led, vandringsled. Här har vi en till. Nu ska vi däråt. Med hjälp av de där markeringarna så kan man ju som vandrare släppa telefonen och bara njuta av naturen. Det är ju riktigt skönt det.
Men som geocachare behöver man telefon för att veta vart cachen är någonstans. Och den här skylten talar om vart man ska gå någonstans. Vi kommer gå på den här grusvägen en stund och så kommer vi svänga in vänster på en stig. Efter att vi har svängt av från grusvägen så ändrade skogen karaktär. Från den ljusa öppna skogen till en mörk tallskog. Man får lite känsla av att det liksom lever troll i den här skogen. Här var det riktigt mysigt att gå. Skogen är nära inpå, höga blåbärsris. Och om ni lyssnar så är det väldigt tyst. Vill man ha en tid för sig själv en stund i skogen så är det här en jättebra vandringsled. Vi är snart framme vid cachen. En traditionell med svårighet och terräng på 2. Se om vi lyckas hitta den här. Det som är bra med de här cacherna som ligger längs med den här vandringsleden är att de är ganska lätt hittade och ligger längs med leden. De fyller sin funktion och hjälper till att komma ut. 100 meter kvar. Nu är det 10 meter kvar. Problemet är bara att där jag går nu är det sumpmark. Så det gäller att se sig för att se vart man sätter fötterna. Det här är lite utanför vandringsleden som går 30 meter där borta. Tre meter. Jag ser något, jag ser något, jag ser något. Jag ser något, jag ser något. Ett papper i skogen! Nu är jag varm. Loggad. Ska vi bara stoppa tillbaka den. Återställd. Vi vandrar vidare. Tillbaks på leden. Nu går vi. Glömde titta på kartan så jag gick ju 50 meter fel. Så jag fick gå tillbaks. Vi ska upp där. Det var en jobbig uppförsbacke. Men jag har blivit belönad med en cash. En sån här jobbig burk som är svår att få ut lågremsan från. För att öppningen är så smal. Och mina fingrar är för tjocka. Ha! Där kom den. Gud. Det var många remsor på den här. Där hittade jag en plats. Ja, kära någon, ser man för ihop den här. Det spretar åt alla möjliga håll och kanter. Jag måste belöna mig med lite blåbär. Eller vad säger ni? De är stora och fina.
Det där smakar riktigt bra. Ja, då har vi vandrat här lite på Östgötaleden då. Vacker natur. Och solen börjar gå ner och dagen börjar gå mot sitt slut. Även den här videon. Tack så mycket för att ni har tittat. Och glöm inte att prenumerera och gilla. Dela gärna videon till era friluftsvänner. Ha en fin kväll eller dag. Eller vad det nu är hos er. Hej då!